Lindö FFs damer ser till att vinna derbyt mot Svärtingen med 2-1 efter en väldigt jämn och spännande match. Det blev ju inga mål i andra halvlek, men det var många chanser fram och tillbaka. Ja, vad säger ni? Om vi börjar med dig, Hanna. Skönt att vinna. Ja. Vi har ju spelat lika mot dem 2 gånger, men vi känner ju att vi är snäppet bättre spelmässigt. Mm, mm. Så att, sen krigar de alltid i 90+. Så att, Ja, det känner man av att det liksom är... Derby nu var det ju en jätteviktig match också med sträcket där nere. Ja, så att, jätteskönt. Ja, vad är det som gör att ni vinner tycker du? Framförallt. Ja, men första halvlek så är vi ju alltså, betydligt bättre. Jag vet inte hur många läger de har, men det är inte så många i alla fall. Nej. Speciellt farliga. Så att stabil första och sen kriga andra. Ja, det stod ju och väger lite där. Vi gör ju 1-0, sen gör de 1-1. Och sen så kliver du fram, Alicia, direkt egentligen på nästa anfall när de har gjort 1-1. Du får berätta vad som hände. Nej, men bollen kom ut på kanten. Jag ropar i mitten och sen en liten touch och sen är det bara att skjuta. Stolpe in. Hur skönt var det att se den att Nej, gå men, in där? Det var en jätteskön känsla att få koll på... Måltorkan. Det är ju det. Ja, och du laddade ju rejält får vi säga, för du hade ju en i ribban också. Ja, skott, alltså. Precis. Ja, men som sagt 2-1. För det här var ju en viktig match. Det var ju kring strecket där. Nu lyfter vi ju lite där, ja, men det är ju inget som är klart än. Men vad säger ni om slutdelen här nu? Vad tror du, Alicia, om det hela? Det är inte många omgångar kvar. Nej, men förhoppningsvis nu, alltså det här är våran tagga till. Så att vi vaknar till liv och vinner mer matcher och bara spelar säkert och krigar in i det sista. Och vad säger du, Hanna, om det här med slutet här nu? Vi har ju 3 roliga matcher framför oss. Ja. Bankeryd brukar alltid bli en sån här krigarmatch också. Och Vimmerby är ju alltid roligt. Så att vi har 3 goda matcher framför oss. Så det ska bli och vad är det som gäller liksom? Det kriga? Absolut. Ja, men det är bara... Det är bara att köra in i kaklet. Härligt, härligt. Och avslutningsvis kan vi ju säga att du har ju blivit uttagen här, Alicia, till Bosön på ett regionläge. Ja. Och vi säger grattis till. Tack så mycket. Och vad känner du inför det om 2 veckor? Drar du upp dig till Stockholm och Bosön? Nej, men jag är otroligt taggad och glad att jag fått chansen att få åka på ett sånt läger. Så att, jag ska verkligen visa mina kunskaper på planen och bara köra. Du får många gärna i elden här på slutet. Men lycka till framförallt i serien nu. Tack!